Han kommer photoshoppa mig till att köra bil. Brud. Vi ska ta det till nästa nivå och försöka få till en dejt och träffa dem IRL. Tja. Ursäkta. Det är Antonija. All right, allihopa, välkommen till en video. Fett kul att ha er på som har dött. Yeah, all right. Damer och herrar, idag ska vi göra en riktigt sjuk grej. Jag vet inte riktigt hur det här kommer gå. Jag vet inte om det är möjligt heller. Men vi ska i alla fall göra en fake profil Tinder. Åt Anton. Det kommer helt galet och vi ska liksom ja, men köpa lite så här tjejkläder till dig. Eller gå in i ett så här omklädningsrum och så här prova tjejkläder. Ta bilder. Adrian som är grym på Photoshop, ni kommer se det sen. Han kommer photoshoppa mig till att jag blir en brud. Ja. Alltså, ta lite rövbilder till mig, ta lite så jag ser ut som en brud liksom, dra in höfter eller få det se ut med så jag blir en tjej liksom. Exakt. Och kolla om vi kan få lite dejter med lite killar. Exakt. Så vi har sett att folk har gjort så här Tinder videos där de har liksom försökt att få så här matchningar på Tinder, men vi ska ta det till nästa nivå och försöka få till en dejt och träffa dem IRL. Vi kommer såklart blurra ut ansikte och grejer på dem som vi träffar, va? Lite respekt liksom. Ja, men exakt. För det här är på riktigt. Alltså jag känner det själv. Om jag själv hade varit snubben och träffa en kille. Alltså det här är liksom, det går inte att bli mer catfish än det här. Det går inte det. Jag tror att folk kommer springa därifrån. Ja, jag tror också det. Men jag är rädd att någon typ ska börja veva, bli lack liksom. Ja, man vet inte. Vi får se, det är helt galet. Lämna en like och glöm inte att pausa videon, prenumerera på kanalen också om ni är nya. Och vi ser mer sånt där. Och pling, pling, plong. Ja, men det behövs inte. Aha. Alltså jag vet inte, så här, skit i det va. Ja. Det är så mycket begärt liksom. Ja. Vet du vad, vi ska dra och fixa lite kläder till Anton. Och ta lite bilder, det kommer skitnice. Vi har Emporia, vi är fortfarande i Malmö by the way, i Skåne. Vi ska till en galleri som heter Emporia. De stänger om en timme, så vi ska skynda oss. Så hopp in i bilen och gör vår grej, det kommer bli så jävla nice. Är du taggad på det här förresten? Jag är svintaggad på det. Let's go! Vi är utanför Teamsporten i alla fall, här utanför i Emporia. De stänger om 40 minuter, allt här inne. Så det är ASAP Rocky in här nu. Och bara gör sin grej, förstår du vad jag menar? Gör våran grej. Vad stort är det nu? Nej, ja. Vi har lite sån här. Lite sån här. Sån här. Shit. Vad ser du då? vi ska ta några bilder nu. Jag tror det blir nice. Ska vi testa lite andra grejer också. Alltså, en massa snygga grejer. Men det har varit helt ok. Det har varit helt okej. Okay. Det här är för brudar va? Eller vem? Tänk om det är för grabbar. Vi är klara tror vi. Vi har med två butiker i alla fall, så jag tror, jag vet inte, vi ska ta lite andra bilder också. Vi måste låna ett tjejrum också, så vi ska försöka hitta ett tjejrum. Bara jag kan säga så här, det var bra jävla pinsamt att gå in i ett jävla omklädningsrum med tjejkläder och bara tjena, tjena. I ett tjejomklädningsrum, men vi frågade om vi fick göra det. De bara, ah, det är lugnt. Vi sa att vi skulle på en temafest där det var ombytta roller. Ja, exakt, så de bara, okej, självklart. Så det är lalligt alltså, som fan, men vem bryr sig? Okej, de stänger nu i alla fall i gallerian om typ 3 minuter, så vi måste dra till bilen i alla fall, så. All right, allihopa, vi är på väg till några polare nu och det låter för att Daniel inte har på sina bälte. Jag har bälte på mig, tjena, hej. Vi vill låna ett tjejrum så vi kan klippa lite spegelbilder i. Så här klassiska blixt, kanske lite tease av kroppen liksom, lite hud om man säger så. Det behöver vi inte göra nu, eller? Nej, kanske. Nej. Så vi vill ha ett tjejrum bara, så folk tror liksom att shit, det är verkligen en brud liksom. Man kan ta ett grabbrum liksom, det går inte. Ja, det kanske går, men ett fresh room som bara, det är en spegel liksom. Ja. Nice, nu drar vi in här och gör vår grej. Får se, kagge, vad är det? Det är ju fint, det är jättefint. Det är ju jättefint. Jävlar vad jag ser ut. Fast jag tyckte typ det blir lite fint. Ska jag klappa den här? Ska jag klappa den här? Man kan ju ta typ en sån leopardkjol eller något. Det går ju bra. Mobil eller? Ge mig din mobil. Ja, men skulle se, alltså ha den där brallan eller? Ja, men ni kan väl redigera så det ser lite bättre ut. Ja, men det kan vi. Ja, det är klart. Det är det. Nej, blixt. Jag tycker du borde köra det, eller? Mm, blixt. Ja, det här var ju en del av din present. Den står ju här framme nu så att du kan ju lika på det. Alltså, det här, folk tror att jag är dum i huvudet nu. Jag gör det här för videon skull. Exakt, det är för videon. Det är för videon skull, inget annat. Så som du sitter. Jag ser som en riktig jävla bebis. Alltså det här är just för the content, jag måste bara säga det igen.
Det här kommer inte gå. Det här kommer inte gå, va? Kommer det gå? Ska jag pressa? Nej, det kommer pressa ändå. Då får du tänka att du är en brud när de pressar. Ska jag dra in axlarna lite så här? Så, så här typ du tar bilden. Jag tror lite det inte kommer gå. Eller så bara tar vi ett gummiband där emellan. Ja, det skulle du kunna göra. Eller så har vi den bara så här. Så här. Ja, det funkar så här. Får vi lite titsa sen. Det kan man lätt göra. Men lyssna här. Om du sitter typ så här långt ner i kutsin så kommer du kunna dra in. Jacuzzin? Vi kan inte sitta i jacuzzin, jag vill inte ta en bild där. Men nej. Här, någon håller i melon. Alltså, den här är för liten fan. Den är en knut eller någonting. Men klar, han ska ju ha bara drocken så här lite snett på axlarna så. Så här. Ja. Nej men alltså vi ska ta lite bilder nu till Instagram. Till Tinder blir det väl då, och Instagram. Det är hemma hos Klara. Och gänget här. Okej, det här kommer bli enkelt att fotografera. Ja, det kommer det. Men vilken, jag tänker så här, vad har hänt här? Jag tänker så här, vilken färg ska han ha? Alltså så här for real. Alltså, eller? Han ska vara brunett. Han ska, du ska vara brunett. Ska vara så här? Ja, jag tror också det. Ja. Det här kommer att se bra ut på Photoshop. Men du ska typ sitta på en solstol någonting. Typ där. Jag tycker det. Jag lägger det här. Ja. Men, ja men Anton, lägg dig på den här så kan vi stå runt om typ och bara. Ja, ja det är bra. Det är bra. Fan. Vi har Sara nu och Adrian. Ja. Här har vi Photoshop-guden. Alltså jag kan säga så här, jag känner ingen som är så bra som Adrian är i Photoshop. Utan att överdriva. Du är sjuk i huvud, Adrian. Han har gjort riktigt sjuka grejer. Vi så ska göra sjuka grejer. Han ska edita alla bilder nu som vi har tagit idag under dagen och göra dem så bra han kan helt enkelt. Jag hoppas och förväntar mig bra grejer av den. Alltså okej, kommer det gå? Det kommer gå, 100%. Det är därför det är Photoshop, det är till för att manipulera. Vi ska manipulera skiten och det här och det kommer bli legit. Ja, det är helt sjukt. Ja, där sitter han, där sitter han. Ja, det kommer bli nice. Vi kommer se en liten speedart, en liten timelapse. När Adrian fixar lite Photoshop så får ni se vad han gör. Så den kommer här, så nu ser jag. Ja, vi syns när bilden är klar, det kommer bli fett nice. Det är god morgon och det är ny dag faktiskt. Okej, så vi har suttit typ hela natten och hela dagen idag typ och fixat bilderna. Det var ett jävla projekt. Adrian, vad hände egentligen? Alltså, så här... ja, alltså det var inte så jäkla lätt som man trodde. Alltså grejen är när det är skägg och det är hår. Alltså att göra hår på någon och det ska se äkta ut, det är typ alltså omöjligt. Jag driver inte. Men vi använder oss av en app typ. Alltså så här, typ det som alla använder nu för att göra sig så här gamla, du vet. Så här. Vi gick in där och la in ditt ansikte. Mm. Och det var typ, och gjorde om det till typ, vad gjorde vi ens? Eller vad gjorde, jag fattar inte ens vad du gjorde. Vi körde ju två appar. Så att vi la först in i en app och sen in i en annan. Och sen så la jag upp det på Photoshop i datorn och bara liksom smälte ihop det där. Man kan säga att jag snudde ansiktet från appen och sen la in det på datorn och satte det på hans kropp. Så att vi kom så nära som möjligt liksom. Skitsamma, det är det vi gjort i alla fall och det är nice. Vi kan smälla upp alla bilder här som ser ut. Hade du swipat på den? Nej. Hade du swipat på den? Jag hade inte gjort det. Alltså jag hade verkligen inte gjort det. Vi håller på med Instagram här också. För det är mer legit så ska vi liksom länka själva Instagramen i Tinder-profilen. En av Daniels suttit och på lite här med sin telefon. Alltså vi använder hans lura för att lägga upp lite bilder. Gör ett nytt konto här och grejer. Så vi ska lägga upp lite så här feed-bilder liksom så allt ser nice ut. Så nu lägger jag upp här. Anton heter ju då Antonia Lundgren. Mm. Det är snyggt. Det är snyggt. Och det är det du kommer äta på typ Tinder också tror jag, tänker jag. Så vi har en Instagram-profil här. Nu har vi typ 5 bilder. Räcker det här? Jag tror det räcker, va? Eller ska vara en till? Vi tar några till. Tänk inte det, Anton. Tänk inte det, Anton. Det är lite. Det är du, Anton. Mm. Det är jag. Mitt förnamn. Okej, Antonia. Det är Antonia med Iva. Ja, men det är snyggt. Ja. Det här är helt sjukt egentligen. Oh. Eller alltså, det är sjukt. Okej, det är inte så sjukt egentligen nu. Men det blir sjukt om. Alltså jag vet inte om det kommer bli. Jag tvekar på att folk kommer skriva. Ska vi ses ikväll? Det är det vi får till. Idag är onsdag den 17 juli. Om vi kan få till en träff idag. Alltså det behöver inte vara en date eller någonting. Bara en träff typ. Ja, men ska vi ses IRL? Ja, eller bara hälsa IRL typ. Förstår ni? Nu jävlar. Det var alla bilder. Ja, men vi kör de här bilderna som var där. Bam. Mm. En, två. Okej, okay, nice. Nu skriver vi grejer. Redigera. Vad ska vi skriva? Så här, om mig. Alltså jag tycker typ så här. Typ från Göteborg men är här. Från Göteborg. Jag ansluter vår Instagram. Ja, det här är roligt. Det här är det bästa så, som kommer få och typ så här kanske så här. Okej, efter mycket om en är vi tillbaka. Det tog lite tid nu för Instagram konto vi hade startat upp som vi ska länka till Instagram, men den vi glömde bort lösenord på den, eller Daniel gjorde han skapa konto. Tjena, hej Daniel, jag bara kameran. Nej, okej. Okay. Skitsamma, vi har ett nytt konto i alla fall och nu är vi inne. Nu är vi ready to swipe. Det är vi börjar nu. Vi har fixat för att se bion bara så folk kan se det liksom så här. Så här ser bion nu. Från Göteborg, är helt vilsen här i Skåne. Kan någon vara min guide? Och så ser bilderna ut. Ja, och
sådana vill länkat in sig. Det här ser legit ut. Eller så här, ja, till en viss del. Okej, man har 100 swipes. Vi tänker så här, ska vi bara köra? Mm, vi kör nu. Vi kör nu bara. Okej, och jag säger så här, vi gjorde nu, alltså off cam här, gjorde vi två swipes och de första två fick vi matchningar på. Det är lite sjukt egentligen. Ska vi bara köra på alla? Vad har du för ålder? Du borde ändra till typ så här, ändra till nu matchar du med någon som var liksom 29. Ja, ta typ till 23 typ. Ta 23. Ingen match. Ingen match. Ny matchning. Alltså boys är, alltså folk är helt sjuka. Boys är alltså, helt sjuka. Boys är djur. Ny matchning igen. Det är helt sjukt. Det är helt sjukt. Ny matchning. Det är helt sjukt. Super. Fan. Är ni? Alltså vänta, det är helt sjukt. Det är helt sjukt. Med de där bilderna. Hur kan man inte se att det är fint? Okej, vi är på 40 km. Vi är nu till 35 nu. Ja. 36. Så kör vi. Vi kör vidare. Alltså vi har typ 20 matchningar nu. Jag skojar inte. Så vi kollar på matchningar vi har ens längre. Nej, vi väntar. Vi swipar de här 100 stycken. Alltså jag matchar varannan swipe. Ja, om inte varje typ. Tänk på att de som inte matchar, de kan ju matcha senare om de inte är inne på. Ja, det är det. Jag undrar nu, bara till boysen här. Varför kollar ni inte på tjejen och så här, kan analysera lite innan ni swipar? Ja, nej. Alltså, det finns. För det här är sinnessjukt när ni swipar. Alltså på det här, jag tycker inte de här bilderna är bra. Nej, alltså okej. Okay. Jag personligen hade aldrig någonsin swipat höger. Jag hade aldrig swipat höger på den här bilden. Men jag tror det är så här desperata boys som, du vet så här, kollar inte på luren och sitter du så här. Du skrev någon! Nej, nej. Hej. Nej, du skrev någon! Det är bara sjukt. Vi väntar på svar. De ska typ så höra att jag var vilsen i Skåne, okej? Varför? Kan vara din guide om du lär mig sin. Jag måste läsa. Åh jävlar vad boy skriver. Oh my god, asså alltså, vad? Nej. Tja, röker du weed? Nu, okej, alla likes är slut. Alla likes är slut. Det här är helt stört. Det är helt stört. Men alltså okej, vänta. Jag har inte sett. Jag vet att några typ. Jag vet, JLC gjorde någon sån här video, va? Eller? Ja. Är det alltså, hur många matchningar fick de? Jag har inte sett. De fick faktiskt jävligt många. 20 tror jag fan. Nej, jag vet inte. Jag är jävligt förvånad. Ja, men alltså, jag trodde verkligen inte det. Okej, alltså hur många har skrivit? Det är 5 stycken. 5 pers har skrivit till, alltså Anton, utan att han har skrivit, Antonia, förlåt. Utan att du har skrivit någonting till dem. Hej, jag kan vara din guide, snygg, tja, röker du weed? Och sen var det sista, behöver du hjälp? Ska vi gå in på första här? Hej, jag hörde att du är helt vilsen i Skåne, behöver du hjälp? Ja, gärna. Det här. När kan du visa mig den? Någon lyrik skrev snygg, fast alltså tänk om någon tycker lite, alltså du är snygg. Ska vi låta boysen skriva bara, ja. Tycker jag. När du vill, skrev Nate. När du vill? När ska du visa mig det? Hur ser personen ut? Ja, tycker han fan inte. Var i Skåne är du? Vad ska jag säga? Känner inte att du blir lite rädd nu? Typ såhär, om du ska möta för den personen. Nej. Eller jag skriver nu? Okej, ska jag bara känna såhär ikväll typ. Ikväll? Jag är i Malmö. Malmö och Höllviken, det är ändå, den var det kommunalt dit? Det är nästan en timme va? Kommunalt. Alltså Malmö till Höllviken. Ja. Nej, 30 minuter. Nu ska jag göra någon till. Ja, men alltså, det måste vara mer. Alltså vi är på att vara i Malmö. Hyllie går jättefort att åka till. Men ska man längst in i Malmö centralen tar den, det tar en stund alltså, det gör det. Ja, och det känns taskigt att någon ska lura hit någon. Men vi möter honom halvvägs då. Möts på motorvägen. Alltså vänta. Okej, vänta lite nu. Vi måste, alltså jag tycker det känns taskigt att skicka ut någon så här långt och sen kommer Anton stå där och bara tjena. Nej, men här har vi har ju en napp här alltså. Och vi vill inte komma till dem. Vi skulle typ nästan kunna göra det. Vi kunde säga typ en tåga Hyllie liksom. Hyllie ligger ändå så här. Eller bara på stan. Typ så här bara, men jag skulle fan vilja ses typ och bara så här typ ta en promenad i stan. Grejen är så här, jag ska ju möta upp dem. Och jag vet inte om någon kommer bli sura eller. Tänk om de lägger en smäll. Tänk om de ska smälla till mig liksom. Vad ska jag göra då? Smälla tillbaka eller kommer boys fram och täckta mig liksom? Eller vad händer liksom? Nej, jag vet inte vad som händer. Hur gör vi det här? Ja, det här är, jag vet inte riktigt. Ska vi planera något? Alltså vi dissade typ han när han skrev att han var från Malmö. Och han bara skriver planen då. Ska se vad idag frågar ni. Ikväll. Ikväll frågar ni. Eller ja. Nej, skriv idag istället. Ett problem bara. Skriver Elias. Han är med sina polare nu. Och vi sitter och visar för sina polare. Bara, ey, kolla den här gossen här. Ja, jag har matchat med Bertling-bruden. Så sitter du här. Det är jag. Tjena. Alltså om det är någon vi matchar med här nu som kollar på den här videon, sorry. Ja, alltså verkligen förlåt. Jag tycker det här är grovt. Vi gör så här, vi kommer skriva lite nu och sen ses vi när vi har liksom bestämt några träffar om vi får till någonting. Det är inte ens säkert att vi får det. Det är ett under om vi får det och det är så jävla nice. Och vi ska försöka filma de här reaktionerna så bra som möjligt om det blir några. Så ser vi. Men nu ska vi här. Okay. Men vad ska vi göra idag då? Okej. Vi hörs. Vi ses snart. Okej, väl på rigga upp henne. Nu är det dags, Anton. Hur känner du? Du? Det här är bland det sjukaste jag har varit med om hela mitt liv. Men let's go, säger jag bara. Let's go. Nej. Okej. Vi vill ha den här.
Den här ena kan vi skita i, det är bara den vi vill ha. Vi vill ha den ungefär där. Tänk att de ska jacka också på sig. Ja, det är det jag tänker. Det är helt jävla sjukt alltså. All right, vi sitter i bilen nu, vi är på väg till snubben nu. Så vi bestämde en träff i Malmö istället. Istället för han skulle komma till Höllviken. Han började ta mig en timme och åka dit liksom så här. Jag känner att det är jävligt taskigt att skicka dit han och liksom åka en timme för att sen bli catfishad så sjukt jävla mycket. Så vi har skrivit det kanske typ 20-25 minuter och han går och möter Anton och han blir catfishad. Alltså vi har inte varit överdrivet taskiga. Eller ja, alltså, jag tycker fan inte. Nej alltså så här, alltså det ja. Okej, okay. Vi hade kunnat gjort mycket värre om jag säger så. Men vi är på väg nu. Anton börjar känna att han är lite nervös nu. Jag är fan nervös. Adrenalinen kommer in. Jag brukar fan inte vara nervös och sånt där. Jag har gjort haff och guss innan och allting. Och då har jag inte varit nervös. Men det här är fan mig. Adrenalinen. Alltså jag vet inte. Det är vi rädda för. Det är väl typ att han ska lacka sönder och typ slåss med Anton typ. Det är väl typ det. Något sånt där. Jag har ingen aning. Men vi är rädda. Eller vi är beredda att ingripa. Om det är någonting. Ja, det är sjukt alltså. Det är jävligt sjukt. Vi ses när vi är framme. Vi ska rigga upp lite kameror. Vi har massa grejer med oss. Så ja, nu fucking kör vi. Vi är framme i centralen. Tjena, vi är här. Ja, vi ska möta den här. Alldeles precis här. Och om lång tid. Jag ska sätta på här. Jag har det under här. Som vi vet. Tjena. Och vi ska försöka få en bra reaktion. Eller en bra... Ja, alltså jag kommer ju säga förlåt och grejer för det här. Alltså det är sjukt. Det är sjukt. Vi skapar content och vi varnar er för att inte träffa randoms på Tinder kanske. Helt random. Det är ju lite skumt kanske. Eller inte skumt. Vi började skriva med för en timme sen. Max en timme sen och nu ska de ses. Jag tycker det är lite så här. Folk borde verkligen alltså, tänk, vara lite mer försiktiga. Han kan lika gärna vara en gammal gubbe som... jag vet inte vad. Liksom. Ja. Man vet inte. Nu är det vi liksom bara, så nu är det lugnt. Men det är så här. Ja. Du? Vi gör det sedan då. Du? Ja. Så, yes. Det är bra. Ursäkta. Yeah. Det är Antonia. Är du Antonia? Ja. Du ser inte ut som din bild. Vad menar du? Du kan inte din bild. Jag tänkte du var en tjej faktiskt. Jaha, du... Ja. Yeah. Du trodde jag var en tjej? Ja. Yeah. Nej. Okej. Okay, vadå då? Va? Va? Vadå? Alltså... Vad stelt. Ja, tjena. Men vadå? Du trodde jag var en tjej? Ja. Ja, okej. Ja, jag vet inte, alltså, ska vi dra någonstans eller så? Alltså, vi kan hänga. Vad ska vi göra då? Vi kan typ gå runt stan lite. Chilla bara? Ja. Ja, okej. Ja, men fan vad kul. Nej, men... ja, nej, vad kul. Ja. Du är inte arg och så? Nej. Besviken? Jag är lite besviken, ja. Alltså, jag är typ intresserad i tjejer. Jaha. Ja. Jaha, du vill inte killa? Nej. Jaha. Alltså, jag känner mig lite skyldig. Nej, det är lugnt alltså. Ja, jag vet inte. Men vad fan? Shit. Ja, det är pinsamt ändå. Sorry. Alltså jag vet inte, vi kan sorry. Det är lugnt. Alltså men vad fan jag vet inte alltså ja, men det är inte så att du jag vet inte. Men alltså grejen är så här, det är på skoj. Jag och några polare, vi har photoshoppat mig. Okay. Till en tjej. Och vi ska kolla om det går och... Alltså, vilken fucking prank. Ja, det är ett prank. Så vi så här, ja. Vi gidrar bara. Vi tänkte kolla om det var möjligt att få en träff med någon utifrån ett utifrån att jag photoshoppar mig. Vi filmar faktiskt. Men vi kommer att ta bort... Alltså, om du vill så kan du få med. Alltså, ni kan bara ta bort mitt ansikte. Vi kan göra med din röst och grejer. Okej. Ja, alltså... Fan vad stelt. Sorry alltså att det blev så stelt. Det är lugnt. Men fan vad kul. Men det var kul ändå att funka. Ja. Kind of. Ja, men fan vad kul. Jag var ju fett rädd att du skulle såhär, du mötte upp någon som bara, så jag såhär började veva med mig såhär, slåss och ge. Ja, men fan vad kul. Du, tack så mycket. Om du vill se vart videon kommer upp, så kommer den på Sampe V2.
Sampe Veto. Jag kan skriva ner till dig. Ja. Är det typ på YouTube eller? I YouTube, ja. Precis. Okay. Alltså bara typ gömma mitt ansikte. Ja, vi kommer inte ta med ditt ansikte alls. Absolut okay. Inte. Sampe V2. V2, okej. Okay. Oh my god. Oh, jag skrev fel här. Nej, snyggt. Men fan vad kul. Fan vad kul. Du får det så bra. Sorry för att vi tog din tid. Du vill inte ha Nocco eller så? Va? Vill du ha Nocco? Nocco? Ja. Är det typ en dricka eller? Ja. Nej, du inte. Men typ, om du känner typ någon single tjej här någonstans. Alltså, single tjej. Alltså, jag känner inte mig. Jag är från Göteborg. Yeah. Så att, jag vet inte. Men fan vad kul. Yeah. Ha det bra, du. Det också. Vad händer? Vad händer? Jag vill gömma mig någonstans för bättre vinkel, men det gick inte. Det gick inte. Ska jag öppna? Ska jag öppna? Är du säker på att inte bara han har fucking taggat? Shit. Jag frågade om han ville ha Nocco. Han bara, nej, det är en sån dricka. Ja, vi sa det innan, han såg jäkligt trevlig ut och han var jäkligt trevlig. Han sa bara, ta inte med vårt ansikte och det respekterar vi. Vi kommer inte ta med hans ansikte. Fett kul ändå att han var skön, för jag trodde att han skulle bli sur. Alltså jag är så jävla... Det här var helt... Alltså mitt hjärta, okay. Mitt hjärta gick i 5000 när han började komma där. Jag bara shit. Jag måste bara säga, alltså folk som tror att det här är riktigt någonting. Jag svär på mitt liv. Alltså, vi svär på... Min vänstra punkkula. Ja, jag kör min höger också. Men det här var det sjukaste. Alltså att vi fick en träff så där. Han frågade om jag kände någon singeltjej. Vi drar. Klockan är över 12 nu. Det här är sjukt. Vi drog hem till en polare, grillade lite, badade lite, bara degade liksom. Och under tiden så har vi varit inne på Tinder och på Antonia. Mm. Och matchat med lite fler folk. Folk skriver som hela tiden superlikar. Och hur många superlikar har du fått? Typ 10 tror jag någonting. Eller någonting. Och 7-8. Fler typ. Det är galet i alla fall. Skitsamma. Vi börjar i alla fall skriva med en snubbe. Jag kommer inte nämna någon namn. Vi kommer blurra namnet. Skåne och allt det där vi är nu. Det är inte så jättestort. Det är inte som Stockholm och sådär. Så om någon liksom, om man har ett namn. Alltså alla känner alla här nere liksom. Det är, så är det bara. Exakt, alla känner typ alla här och det känns taskigt att outa namnet. Så därför kommer vi blurra namn och bild självklart. Skitsamma, personen har skrivit att den vill ses nu i alla fall. Vi bara skrev typ, jag trodde aldrig skulle bli någonting. Jag trodde vi bara skulle få en person vi skulle möta. Vi tänkte typ avsluta videon nu och dra hem och slagga. Men snubben har skrivit att han vill ses. Så här ser konversationen ut i alla fall. Ja, konversationen har ni på skärmen just nu. Där har vi den, här. Där har vi konversationen, tjena, ser ni? Ja, det är galet. Det är faktiskt galet. Så snubben vill ju då ses om typ 20-30 minuter. Ja, någonting sådär. Så vi måste typ börja rulla lite nu om vi ska hinna dit. Eller om typ sen några minuter. Och jag tycker det är läskigt. Vi ska ses för typ en... Ja, det är typ en busshållplats. Eller vad sa du? Ja, en busshållplats. Okej, klockan är i alla fall typ 00:30 nu. Ja, 00:33. Så... Eller, det är läskigt. Ja, skitsamma. Nu är det inga folk som ser oss och grejer ute lite. Ja, förut var det så här mitt på centralen. Du vet såhär, taxi, folk. Mm. Nu är det vid en busshållplats. Men typ såhär. Skitsamma. Vi ska då träffa snubben nu. Vi kommer vara där typ 5 minuter innan han. Och så vi kan ringa upp lite kameror. Jag kommer gömma mig den här gången. Och så verkligen få två kameravinklar. För nu är det mörkt ute. Vi drar dit. Vi gör vår grej. Vi ska träffa snubben. Let's fucking go. Tjena. All right, allihopa. Nu är vi framme här. Vid den här busshållplatsen. Det är helt sjukt. Vi har riggat upp lite här. Här står bilen. Ja, den du gömmer det här. Tjena. Vi har Tona där ute, så de han kommer inte se. Här har vi Anton, han gör sig redo. Dock har du inte fixat med micken den här gången. Nej, men jag tror det är kanske chill. Alltså, det borde jag vara pallar lätt. Inte ta på tejp och skit. Och här i så har vi... Nu, om jag flash ser man Daniel. Om jag inte har flash, då är det helt mörkt. Hola. Så Daniel kommer sitta här i bakluckan och gömma sig. Tjena. Och filma ut på... Ja, försöka få en micken. Ja. Grejen är att han kommer om... Vad är klockan? Om 10 minuter kommer han. Ja, jag tror det är den här busshållplatsen vi ska ses vid. Han kan antingen komma därifrån. Eller härifrån någonstans. Jag tänker typ så här. Om vi ska få en så bra vinkel som möjligt. Vi kommer inte se om ni sitter i busskuren. Där då. Så jag tänker sitt på bänken och vänta. Mm. Och sen antingen sitter ni kvar. Sitter du där typ. Stå där. Eller gärna stå där. Det vore guld här, om du kunde. Kanske Daniel får med min vinkel här. Eller? Det vore jävligt guld om du kunde stå här. Ja. Sen kommer han typ 10 minuter. Mindre tror jag nu. Jag börjar rulla mig dit. Han kanske är tidig också. Det är det. Han kanske får vara lite tidig. Nej, spring. Nej, det är dit. Jag drar lite dit nu. Okej. Jag tror vi kommer använda Daniels vinkel. Men jag tar bara min här ifall att liksom. Det knasar med Daniels vinkel. Okej, nu kör vi. Okej, nu kör vi. Let's go. Okej, jag sitter lite. Tjena! Är det s***a eller? Ja, det är Antonija alltså. Ja, va?
Alltså, jo. Alltså, det är ju jag. Va? Vad menar du? Va? Vad menar du? Ja. Ja. Hej då. Tjena, tjena. Så räcker, du har 1%, jag har 1%. Du räcker va? 1%. Åh jävlar. Tjena, tjena. Okej. Jag hörde inte allt, vad sa han? Han bara det är inte du på bilderna, typ så här grej. Vad sa du då? Jag bara, sa det är jag på bilderna. Men det är sant att vi prankade? Nej, jag sa det. Men det måste du typ göra, eller? Nej, han vet inte ens lagt typ, eller typ alltså. Måste... Han verkade bli lite lax. Han typ han bara, du är skum, du är skum. Kom, då fick bra vinkel. All right, vi är hemma hos Adam nu och nu är det sent på natten, eller vad är klockan? Klockan är svinmycket. Ja, klockan är 2 någonting. Skitsamma. Alltså det här har varit sjukt. Det har varit 2 sjuka dagar egentligen för dig. Den här sista grejen var det jävligt sjuk. Eller det var jobbigt för mig. Det var jobbigt att möta upp honom, för jag tänkte, alltså man vet inte. När han kom gående där, en jävla dunjacka, hade händerna så här och bara luva på sig grejer. Alltså man såg typ inte vem han var. Alltså, han såg legit kriminell ut, för fan. Jag vet inte hur man gör det, men han kändes skum liksom. Så jag bara, tjena. Så jag blev så lite nojig bara, vad fan är det här för snubbe liksom. Man vet ju aldrig vad det är för folk man möter, speciellt inte folk kan... mitt på natten. Nej, jag fattar inte heller. Det är sjukt. Alltså, jag skulle aldrig, alltså ni hade skrivit på, eller vi skrev med snubben på Tinder, eller du skrev i kanske 30 min typ, något sånt där. Ja, 20-30 min. Alltså hur lite, det var mindre typ än för första snubben. Mm. Ah, ungefär lika mycket. Ja, det är sjukt. Alltså egentligen, okej, det vi vill säga med den här videon är alltså chilla, men vad, alltså vilken ni möter det på. Det är fan den. Alltså tänk så här, tänk hur enkelt det var för mig. Ja. Eller för oss att bara fejka en profil så här. Det kan ju vara en gammal gubbe som sitter där bakom. Och det här gäller inte bara boys, det gäller brudar också. Akter, alltså legit. Chilla lite liksom. Alltså man vet aldrig vad det är för folk man kan möta upp. Så här på natten liksom. Man vet inte vad som kan hända där på... Hur som helst, jag vill bara säga tack så fan för att ni kollade på videon. Jag vill bara säga tack som fan till Adrian för ett grymt Photoshop-jobb. Och då är jag inte heller 100% nöjd, men det funkar så. Han är jävligt grym på Photoshop, men det här var jävligt svårt. Ja. Vi har ju då tagit hjälp av en app för att göra om det först till en brud lite grann. Och sen har han finslipat det i Photoshop och allt sådär. Men det var jävligt sjukt. Det var jävligt kul att testa på. Kung du som fan för att ställa upp för det. Det är helt sjukt. Skumma boys, liksom. Ja, det är helt sjukt verkligen. Okej, vi säger så här. 10 000 likes så kanske vi är en del 2. Och då kanske jag hoppar in som din då. Jag vet inte om jag kommer ihåg det. Jag måste vara helt ärlig. Okej, jag kanske skulle kunna göra det. Jag vet inte. Jag har ju skumma grejer som typ haffa och gus och grejer på YouTube. Men det här var fan jobbigare. Det var riktigt jobbigt. Ja, du sa ju det i bilen. Du bara, det var typ 10 gånger värre. Ja, det här var jobbigt alltså på riktigt. Oh. Så att, ja. Hur som helst, glöm inte att prenumerera på kanalen, du är ny. Like och prenumerera. Det är same fucking shit. Glöm inte att följa på Instagram också. Sampe vet hur det är. Uppas lite nice bilder. Väldigt sällan, men vem fan bryr sig? Nej, så sällan. Nej, det är faktiskt ganska ofta. Ja, ibland faktiskt. Ja. Men jag säger bara tack och godnatt. Nu ska vi gå och lägga oss och sova jävligt gott. Tjena, tjena. Läget nice. Och till er som vi pranka. Sorry om ni kollar på det här. Fan, ledsna. Godnatt.